N-N-A-R-E. Vinnare! Marina är de bästa! Nu räcker det tjejer, det här är för svårt. Jag kan inte träna idag. Jag är alldeles för nervös. På grund av nykomlingarna? Ja, Knåpa, ja. De kommer till semester ut idag. Jag har absolut ingen aning hur de kommer vara. Jo, tjejer. Mamma och de är riktigt snygga brudar. Jag kommer inte kunna handskas med det. Lugna er, tjejer. Vi ser toppen ut. Tjejer, oroa er inte. Jag kommer dejta en av dem och så kommer ni ha en ny vän. Tjejer, förstår ni verkligen inte? Om de här nya tjejerna är cheerleaders så har vi nya motståndare igen. Ja, exakt. Det är det jag pratar om. Jag hoppas de inte är cheerleaders. Kanske så är de tennisspelare. Eller handbollsspelare. Nej, det är bättre om de är cheerleaders. Maskott, sluta! Ja, men idag kommer vi träffa dem och få reda på vilka de är. Hela semesterhus håller på att göra sig i ordning för deras ankomst. Och killarna! Killarna! Och det luktar så mycket parfym i luften här omkring. De har hällt hela parfymflaskan på sig själva. Jag är också överparfymerad. Känner ni doften? Vi känner det. Maskott, du satte på dig för mycket av den här parfymen på dig själv. Fortare, fortare! Ta det lugnt, allt ska vara så vackert. Åh, vilken doft. Jag fattar inte. Är jag den enda som tar med pompom som vi ska träna? Andy, vi andra har inte vant oss att använda dem. Vi tar med dem till nästa träning. Tjejer, titta. Jag håller dem på med båten vid Bernies bil. Timur, varför håller du på att gräva runt i den där håriga bilen? Timur, grodorna har sett oss. Inget. Ska ni till gympasalen, eller? Ja, vi ska gå och träna. Och snälla bryr sig basketbollspelarna om var vi ska gå någonstans. Nej, vi bryr oss inte om vart ni ska. Hej Krodo, kan ni ge ett brev till Diana? Hon är i gympasalen nu. Ni kan ge den. Vi kan läsa den. Lugna er. Ge hit den. Vi lämnar den. Men läs det inte. Timur, vad gör du? Diana är din brorsas ex-tjej. Ex, ja. Ex-tjej. Nu går vi och ringer och smile. Okej, hörni, dagen är här. Nykomlingarna kommer hit snart. Idag kommer det komma nya tjejer hit i semesterhuset. Var är alla leenden? Här skulle vi vara glada. Nya tjejer betyder nya problem. Hej allihopa. Pizza, jag har någon hit hos oss. Vi kommer hämta dem efter träningen. Grodo, har ni koll på att nykomlingar kommer idag? Har ni städat upp ett rum ordentligt inför det? De kanske ska bo i ert rum. Vad menar du, bo i vårt rum? Vårt rum är inte töjbart heller. Låt dem bo i Bernisarnas rum. Där är fyra av dem i det rummet. Vi bor med Losersarna. Grodorna, vad är det som är fel? Tror du det här var ett VIP-hotell? Jag tycker vi bor väldigt harmoniskt. Det enda vi bråkar om i badrummet. Ingen mer kommer bo i vårat rum. Nu går vi och tränar, tjejer. Tjejer, ser ni? De vill inte. Jag lärde mig. Vem ska fråga dem då? Huset är inte töjbart. Killarna bor med killarna, tjejerna med tjejerna. Grodorna är bara nervösa nu. Sen kommer de bli vänner och allt kommer bli bra. De kan bo i mitt rum. Jag är okej med det. Pizza, gör mer varm choklad. Jag hoppas de nya tjejerna kommer vara snygga. Dima, du bryr dig bara om de är snygga. Tänk på var de ska bo istället. Det här Mike, det är inte mitt problem. Och vilken spot håller de på med? Hoppas de är handbollsspelare. Då har de så långa ben och är så långa. Gissa vilken hand jag håller där, Diana. Blondie, skämtar du med mig nu eller? Faktiskt var det någon som skickade en lapp till dig. Okej, högra handen. Gissade rätt. Säger man inte tack? Tack så mycket, Blondie. Vi skulle ha läst vad som stod på lappen. Varför? Blir inte lika intressant då? Vad är det som är oklart? Verkar som att Timur försöker få Dianas hjärta nu. Nej, det tror jag inte. Okej, tjejer. Nu börjar vi träningen. Grodan är den coolaste. Grodan är obesegrade. Grodan är den bästa i hela världen. Du kan inte hitta bättre grodor. Hoppar du som oss så kommer du att ramla. Diana, vem är lappen från? Knåpa, jag vet inte. Låt oss läsa den. Diana, en överraskning väntar för dig i din bil. Se sen, min docka. Det är konstigt. Det är ingen som har skrivit under den. Tjejer, låt oss gå till bilen snabbt nu. Diana, det väntar en överraskning på dig där. Ja, Mary, en överraskning från en okänd person. Kanske Sip är tillbaka. Jag tror inte det. Herr Mike, råttar, vill ni ha något att dricka? Ja, pizza är mojito, tack. Jag vill ha en smoothie. Vet ni vad, allvarligt talat. Vi bara sagt till Bunnysan att de nya tjejerna kommer bo med dem. Vet ni vad, det är bättre att säga någonting. Bara presentera det som ett faktum. Hur snart kommer de vara här då? Dimma, de kommer snart. Snart. Jag väntar. Jag drömde i natt att de var supervackra. Killa. Ni vill bara ha vackra tjejer, eller hur? Och tjejer? Vad är det för något? Åh, så gullig. Bara titta. En liten kanin och ett litet paket. Vem tror du det är från? Bunnys, det är en överraskning för er idag. Diana har redan fått en överraskning. Diana, låt mig lukta på den. Men jag undrar vem ni är från. Kanske Smiley tillbaka. Mary. Hur då exakt? Tjejer, om träningen är slut, kan jag gå och äta något? Ja, maskoten. Cool kanin, Diana. Tack, maskoten. Jag gillar den också.
Jag undrar vem som gav den till mig. Något säger mig att Sippe tillbaka. Kanske vi borde hälsa på dem idag. Tjejer, först måste vi träffa nykomlingarna. Nog nu tjejer, ni borde inte missa det verkligen. Bunnies äger! Jag smälte nästan där inne. Smälte? De kom ju nästan på oss. Men som tur var så gjorde inte Diana det. Kom, vi drar. Tjejer, vi är framme vid semesterhuset. Ja! Nu låt oss hissa ut genom 1, 2, 3. Vem som kommer bli den första att introducera sig själv. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så du blir den första att prata med alla. Okej, inget problem. Okej, tjejerna är redan här. Och nu ska vi välkomna dem varmt och vänligt. Coola blommor, Diana. Vem gav dem till dig? Nå, Timur. Bryr du dig om det? Kanin är söt också. Himla synd att jag inte vet vem som gav dem till mig. Ah, okej. Låt oss välkomna Mandy, Alexa och Lauren. Låt oss klappa för tjejerna nu. Trevligt att träffa er. Vi är fotbollsspelare. Det är tjejerna från min dröm. De har hjälmar på sig. Så vad tycker de nykomlingarna? Ja, de är okej. Verkar normala. Är de fotbollsspelare? De här tjejerna är farliga. Välkomna till semesterhuset. Idag kommer vi visa er till era rum alldeles strax. Vi är jätteglada att ni är här. Ni vet nu hur man pratar eller? Vad heter ni egentligen? Rodo, de är bara blyga. Men kan vi? Lauren. Mandy. Alexa. Wow. Cool. Kör det med små tjejer. Tjejer, vi kan antingen andas ut ordentligt igen. Ja, de där tjejerna är fotbollsspelare. Jag har aldrig träffat någon som dem innan. Ni får en chans att lära känna dem. Jag har redan bestämt mig att jag inte gillar dem. Jag tror till och med att det är något som kan vara fel här. Killar, vad tycker ni om de här tjejerna? Nej, de verkar vara normala. Så, tjejer. Vem ska få lov att visa runt nykomlingarna? Cheerleaderna Bunny. Yes. Så Bunnies, nu får ni visa runt och lära känna nykomlingarna och dig. Jag kan visa dem. Vi är fotbollsspelare så vi förstår ju varandra, eller hur? Okej, vi visar huset för dem. Tyckte det känns som att det är någonting lite off med de här uniformerna alltså. Kanske bara låst åt dem och är inte fotbollsspelare. Ni kommer inte reda på det. Okej killa, idag kommer jag gå till semesterhuset. Nya tjejer kommer dit idag. Jag vill prata med Bunniesarna och berätta för dem att de är de bästa och att de aldrig borde göra. Jag hörde att det var 3 tjejer, jag undrar vilka det är. Kostiga. Jag sitter precis här. Jag är din flickvän, din cheerleader. Du borde inte vara intresserad i andra tjejer. Ja, du är min älskling. Jag är bara nyfiken. Så tjejerna kommer inte hit idag då för de har sina egna möten och sånt. Abby, får jag följa med dig? Jag vill träffa Nastia. Nej, jag kommer gå själv. Om vi går dit allihopa så kommer du bli utkastad allihopa på en gång. Som en katt med rabis. Vad är det för fel på katter? Jag hade tagit med mig alla katter jag kunde hem, men Salina låter mig inte. Så, du kan mata gatukatterna, men inte inne i huset. Man blir inte av med deras kryp och man har pälsen sen. Salina, jag trodde du gillade djur. Jag älskar djur, men inte löv. Salina, kan jag få en Grand Danois då? Det finns en som har spräcklig päls, vackert. Och en med tigeränder också. Sack, vilken bra idé. Jag känner en som just fått valpa. Ska vi gå dit nu direkt? Nej. Hörrni, jag ska prata om nykomlingarna. Och ni pratar om katter och hundar. Min dröm är att jag går med min hund och så kommer någon och bråkar. Då säger jag på. Och så var det med den saken. Om det ändå var så lätt. Hörrni, låt oss inte prata mer om det här nu. Hur tycker de här mörka cyklarna? Folk kommer bli rädda fram på gatan. Nej, det är ju din grej. Det är din grej, inte min. Och snart kommer jag komma tillbaka till att vara coach på skolan. Och bli tillsammans igen med min förälskelse Mike. Ta tillbaka vem du vill. Salina, det är dags att äta tror jag. Ja, helt rätt. Och idag så blir det stekta ärtbiffar. Det är på grund av dem som jag vill flytta tillbaka till semesterhuset. De har nog carbonara med pommes frites idag. Salina, snälla, kan jag få en hund? Nej. Vet du Salina att det är på grund av sånt som jag inte vill dejta dig. Sack imorgon eller det är jag som går till min kompis. Och så väljer du vilken valp du vill ha. Yes. Inte jag. Och ingen hund. Salina, jag kommer ha en hund. Bara en leksaksmiljö. Jag är ledsen Sack. Kan du inte prata med henne? Det är omöjligt. Många biffar vill alla ha. Salina, ingen vill äta dina biffar. Du saltar dem inte ordentligt. Hörrni, vad tror ni? Kommer de acceptera mig i semesterhuset? Kommer tjejerna bli glada att se mig? Det vet jag inte, men om du träffar Knopas, ge henne en kyss från mig. Fånga. Och ge en slängkyss till Mary också. Ingen behöver era kyssar. Abby, skicka ett sugmärke till Nastia. Killar, ni är inte normala.
Okej, killar. Ärtbiffar? Ew. Vi har ju inget val. Salina kan inte laga något annat än ärtor och broccoli. Så, tjejer. Vi är väldigt glada att ni nu kommer bo i vårat rum med oss. Ja, väldigt glada. Ja, det är bättre än lotterna i alla fall. Håller med. Men om ni vill bo i samma rum som oss så finns det lite regler ni måste följa här. Första regeln är att inte slänga sockar, underkläder, BH:ar och såna grejer runt om i rummet. Det är det garderoben är till för. Vi är helt emot det alltså. Och den andra viktigaste regeln av alla. Flörta inte med andra tjejers pojkvänner. Hör ni det? Okej, lugna ner er. Vi behöver inte andra tjejers pojkvänner. Har ni några snygga singelkillar här omkring? Nej, det har vi inte. Här omkring är till och med Lucysanna flickvänner. Det är därför det är svårt för oss med killar här i semesterhuset. Till och med bland bunny cheerleadersarna, de vackraste i alla semesterhuset, sa inte alla killar. Ni förstår. Vad sorgligt. Och ni som hade hoppats. Var inte ledsna tjejer. Ni får veta allt om killarna imorgon. Ni kommer få veta. Okej, nu går vi. Jag ska visa er var man borstar tänderna, tvätta sig och ta en dusch och sånt. Jag gillar verkligen inte de här tjejerna. Ja, vem skulle gilla dem? De är cheerleaders trots allt. Låt oss visa dem vem som bestämmer tjejer. Håller med. Tjejer, vad hela friden är det här? Det var bättre om de borde med oss trots allt. Ja, då hade de haft vår sida. Då har de berättat allting för oss, rapporterat allt. Det är bättre utan dem här. Men nu bor de ihop med Barnis. Och om de ställer till problem så är det för Barnisarna också. Lyssna tjejer, jag förstår inte riktigt. Vilka är de? De sa att de är fotbollsspelare, men de verkar konstiga. Tror ni inte bara de satte på sig några uniformer för allt? Tjejer, vad tror ni om dem? Kan de bli populärare än oss? Nej, såklart inte. Vi är mycket vackrare. Jag håller med. Okej tjejer, låt oss tänka ut en plan för att få ut dem härifrån så fort som möjligt. Bra idé. Behöver göra det så jobbigt för dem här att de vill lämna semester på egen hand. Vi påbörjar den här planen imorgon tjejer. Ingen kommer överskina grororna. Okej tjejer, använd inte den här handduken. Jag hoppas att ni tar med er egna handdukar. Och använd inte de här ansiktsborstarna heller. Nåväl, tandborstar och tandkräm finns nere i skåpet där borta. Jag har hört dig. Tjejer, följ de här reglerna. För grororna bor här i närheten. Och de irriterar oss redan. Så om ni irriterar oss också så blir vi väldigt arga. Lyssna tjejer, ni är fotbollsspelare. Era uniformer ser väldigt konstiga ut. Jag har inte sett sådana uniformer tidigare. Ja, fotbollsspelare. Ser du det nu? Vi är ett lag. Och vad är ert lags namn? Grisar. Ja, så enkelt. Grisar. Wow, vilket coolt namn på ett lag. Ja, jag tycker det var ett oturligt lagnamn. Okej tjejer, har ni förstått allting vi har bett om nu? Tjejer, lyssna. Vi är snälla. Så länge man inte bråkar med oss. Jag är redo för middag nu. Okej, lyssna tjejer. Vi måste visa dem det som vi bestämmer här nu. Vi försöker. Vi visar allting som vi kunde. Nej tjejer, idag har vi bara introducerat oss själva. Imorgon kommer vi visa dem. Vilka är vi? Grisarna! Hörrni tjejer, de här fotbollsspelarna verkar inte vara att lita på enligt mig. Ja, hur gamla är de egentligen? De sa att de var nästan 18. Wow, de känns så mogna nu. Jag hade aldrig gissat att det var deras ålder. Deras ålder är inte det stora problemet här Mary. Det riktiga problemet är deras intention med varför de är här. Vad det är när de vill egentligen, så kommer de inte komma till min sök. Han bor i ett annat hus trots allt. Himla bra det. Lyssna, är det någon som har tänkt tanken att råttarna kanske medvetet har bjudit in dem i ett semesterhus? Exakt, de kanske redan har en plan. Det kommer inte funka. Jag kommer handskas med dem och försöka något. Hej tjejer, vi kommer hälsa på. Hur luktar blombuketten? Åh, fler gäster. Nu hänger jag inte med. Romeo, var det du som gav mig buketten? Romeo har ingen smak och kan inte ge presenter till tjejer. Men jag kan. Förresten, Diana, kan jag prata med dig lite? Okej, jag tror jag kan gissa vem den där stinkande buketten kommer ifrån. Nastia. Nopa. Jag håller med, Diana. Ta reda på vad han vill ha av dig. Jag är intresserad av att veta också. Basketspelarna, sluta gå i par hela tiden. Okej, Timur, han vill prata med Diana tydligen. Och du, Romeo, vad är du här? Det svinner ut härifrån nu. Vad vill du, Timur? Vi går och pratar. Tjejer, var inte elaka mot Romeo nu. Tjejer, jag är ni så arga? Stör nykomlingarna er? Ja, det gör de. De här tjejerna är fotbollsspelare och problemet är att det finns tre av dem när vi bara har Dima. Nej, problemet Romeo. Du kan vara den andra av dem. Så Timur, vad gäller det? Jag lyssnar på dig. Diana, fattar inte att buketten är från mig? Nej, det gjorde jag inte. Men jag sprayar den med min parfym ju. Varför då? För att jag vill dejta dig. Timur, är du galen? Förstår du inte att Smile kommer att döda dig? Nej, Diana. Han är min brorsa. Han kommer fatta. Så vill du bli min tjej? Ja, Timur. Du har sånt självförtroende. Jag hade högre tankar om dig än så. Snälla, lämna mitt rum nu. Diana, kom igen. Jag vet att du gillar mig. Alla gillar mig. Ja, inte alla. Lämna rummet nu. Diana, okej, jag drar. Men du kommer bli min flickvän. Ja,
var toppen. Någon har kärlekskranka till mur hamnat på mig alltså. Och jag så trodde den här buketten var från Sip. Så berätta för oss, Anna. Det finns inget att berätta. Timur vill tydligen dejta mig. Så sa du ja till det? Ja, Knåpa. Självklart sa jag till det. Men alltså, Diana, ni kunde vara det perfekta paret. Ja, och du kunde glömma bort Smile. Men ditt förhållande med Sip är konstigt. Det är okej, tjej. Låt oss hoppa era råd. Jag kan lista upp mina relationer på egen hand. Och i alla fall, det här med Timur, han är så envis. Det är konstigt. Tjejer, mina älsklingar. Jag har saknat er så mycket. Var är de här nya tjejerna? Är de konstiga? Normala? Kom igen, berätta allt. Förlåt, Abby. Vi har saknat dig också. Förresten, har du hört att Timur vill dejta Diana nu? Nastia, i alla fall, coach Abby, de här nya tjejerna är fotbollsspelare. Tack och lov inte cheerleaders. Coach Abby, hur kom du ens in här egentligen? Vem släppte in dig? Då tjejer, när coach Abby saknar sina kaniner så finns det inget som ska stå i hennes väg. Jag saknar inte så mycket, jag kan inte vara utan er längre. Ja, coach Abby, kom tillbaka till oss fort som möjligt. Kanske lärare Mike kan kyssa dig. Ja, annars kommer det här laget av grisar och bor i vårt rum. Ja, vi behöver någon som kan kontrollera dem. Tjejer, Mike är redan i mina planer. Och förresten, ikväll kommer jag sova över hos er. Så coolt. Vårt rum och säng är helt enkelt upplåsbara. Coach Abby, jag hoppas att du tänkte på att ta med dig öronproppar när du kom hit. Jag var med om de här grisarna började snarka på natten. Tjejer, er coach Abby kommer aldrig lämna er i fred igen. Coolt. Så hörni, gilla videon, prenumerera på kanalen, tryck på lilla klockan och vänta på att nästa coola avsnitt, så vi ses alla igen snart. Så hejdå! Coach Abby, tjejer, det är dags att vi går ner och äter middag nu. Och det är högt att vi får introducera dig till grisarna.